falla i. Jo, ja, vi befinner oss vid ådron och många sundombor vet säkert var det här är någonstans, nära Näsvägen. Och jag har Claes med här från NTM-centralen för att vi ska se lite på det här med invasiva växter. Ser kanske lite mycket sagt nu för att man ser inte så mycket, men vi ska tala om det. Vad har vi för invasiva arter i Sundom? I Sundom så finns åtminstone jättebalsaminen, väldigt vanligen, som lär finnas just längs ådron också. Så har vi förstås bresrosor, lupiner och parksviden ska finnas här. Det är kanske det vanligaste. Mm. Hur var det nu? Jag har hört också att någon näsbo att det finns här vidare ut mot Näse, längre ut, så ska parkslide finnas just vid ådron. Mm. Vad är det för risker med den? Parksliden så har väldigt aggressiva rötter. Det är kanske den största risken så här om man tänker för vår del. Den kan liksom skada både betong och asfalt när den växer. Annars så är den som andra invasiva arter. Den tränger ut alltså andra växter som vi vill ha i naturen och ta över helt enkelt. Var det så att den växer mest vid vatten eller växer den överallt? Parksliden hittar vi nog överallt. Jättebalsaminen å andra sidan, så den vill ha fuktigt och växer oftast vid vatten. Den sprider sig då med frön som den sprättar ut, och det sprids också med vatten de här fröna. Just det. Mm. Och den är då också väldigt problematisk vid just vattendrag. Eftersom det är en ettårig växt och har väldigt, väldigt grunda rötter. Så när jättebalsaminen tar över kanten på ett vattendrag så finns det alltså inga andra växter kvar i stort sett. Och när det här dör till vintern så dör alltså de grunda rötterna också. Det finns ingenting som håller jorden kvar, så det blir stora erosionsskador när den tar över. Och det är ju inte bara då själva åkanten som tar skada av det, utan också själva vattendraget. Det finns mycket fisklek som störs och så här, och växtlighet och annan fauna. Till exempel musslor har vi ju en del som är hotade och så här, som vi inte vill ha i sådana vattendrag där det finns jättebalsamin. Eller vi vill inte ha jättebalsaminen till vattendragen där det finns, kan vi säga. Skadar den vissa djurarter? Utav våra djur och... Alltså inte direkt, utan det är så indirekt att om den skapar erosionsskador, det betyder att vi får mera material i vattnet, det blir grumligare och det kan bli mera sedimentering och så här. Ja, högre näring kan det också få förstås om det rasar in näringsrik jord och så här, så det blir mera växtlighet också. Lupinerna, det känner väl alla till, skulle jag tro. Den är bekant för de flesta. Mm. Och den växer över på vilken mark som helst ändå? Ja, väldigt. Den trivs på väldigt många ställen, men det är väl de här lite torrare marken den är främst till åt. Så den trivs inte här vid ådron inte? Ja, kanske inte här riktigt nere vid vattnet, men redan uppe vid vägen skulle den säkert trivas. Mm. Sprids den med vatten också, eller hur sprids den? Den har ju också frön som den sprids med. Det kan förstås spridas med vatten det också, men den är inte på det viset känd för att spridas längs vatten, utan istället är det frön som tas med i skor, kläder, djur och så vidare och drar vidare. Sen har vi då vresrosen. Och den har jag själv varit fundersam på, för jag har inte varit säker på hur man känner igen den. Det finns ju många olika rosenbuskar. Ja, rosen är ett helt hav. Vresrosen, alltså den som då är invasiv, så det är den här ursprungliga vresrosen.
Den finns ju i väldigt många förädlade former också. Mm. Konsensus just nu är väl att det är inte lika aggressiva, så det sprider inte sig. Vissa menar att det är helt sterila, men det tror vi inte riktigt på, för det finns tecken på att det kan sprida sig. Men att en växt kan sprida sig, så är ju inte den invasiv direkt, utan det måste liksom sprida sig så här, vad ska man säga, för mycket. Hur man känner igen den, så det är alltså, den har väldigt enkla blommor. Både den vita och den rosa varianten är det som är invasiv, och det har alltså bara oftast 5 kronblad som alla sitter på rad. Det överlappar alltså inte varandra, de här kronbladen. Sedan då bladen som det heter på finska, kurtoros, så det är så här skrynkliga blad, det kan man känna igenom på. Och sedan har vi taggarna som är raka och av olika storlek och sitter väldigt tätt längs kvistarna. Så har man de tre bladen och taggarna och blommorna så där, då kan man vara rätt säker på att det är den invasiva arten man har. Är det sådana som har planterats i trädgårdarna från början? Det? Mm, ja, den kom från sydöstra Asien och har varit länge en populär trädgårdsväxt. För de egenskaper som gör att den är problematisk är ju sådana arter, eller sådana egenskaper som gör att den är tacksam att ha i trädgården också. Den sprider sig och den klarar sig väldigt bra i våra förhållanden. Mm. Blir den hög eller är de små buskar? Nej, den blir inte särskilt hög. Vad brukar man säga, uppemot 1,5 meter ungefär. Däremot kan det bli väldigt vida, breda bestånd. Blir det gråa kvister eller någon tunna kvister? På? Inte särskilt gråa, vad ska jag gissa? Mm. Kanske 3-4 cent som allra mest. Men det är nog jättetjockt i så fall. Men det som är förädlade då, har inte de samma karaktäristika? Nej, inte riktigt. Det är just det att det som är intressant för vår del som jobbar med invasiva arter, så är det att till vilken grad det klarar av att sprida sig. Och det gör det alltså inte lika aggressivt. Om man annars då funderar hur vi ser skillnad på dem, så är det oftast de här fyllda rosorna. Alltså de har massor med kronblad. Nu funderar jag på, vi har dem i Sundom. NTM-centralen informerar ju om de här växterna och har hand om eller ansvar för invasiva arter, både växter och djur, om jag förstått rätt. Är det så? NTM-centralen har övervakande ansvar. Just det. Så det är alltså till NTM-centralen man kan ta kontakt och meddela om det finns bestånd som inte tas om hand om. Men själva bekämpningsansvaret så ligger alltid på markägaren eller arrendator. Så den som har besittningsrätten, så det är dens ansvar att bekämpa. Eller det heter att man är skyldig att vidta rimliga åtgärder för att antingen bekämpa eller förhindra spridning. Och det beror då på vad man har för typ av bestånd. Har man en skog full med lupiner, så är det ju kanske inte rimligt att man på egen hand ska vara skyldig att bekämpa allt. Det kostar väldigt mycket tid och pengar. Ni, NTM-centralen, har ni egna kontrollanter ut och tittar, eller tar ni bara emot anmälningar? Vi tar emot. Det finns liksom inga resurser att åka runt och söka invasiva arter på det viset. Och det kommer in bra med anmälningar och så här. Anmälningarna är ju ändå främst kanske då mot såna, eller angående sådana bestånd som ingen vill ta hand om. Man kanske främst tar kontakt med kommuner eller markägare då, fundera vad som kan göras och så här, innan man meddelar till oss. Sedan är det via
vad heter det, verasvajit.fi eller laji.fi, som man enkelt kan gå in och meddela var det finns bestånd. Nu har det blivit ett intresse i Sundom för tillfället, och du var med på Villägaresföreningens årsmöte och informerade. Tar annars NTM-centralen initiativ och fara runt i byarna och informera, eller är det bara när man begär att ni ska komma? Det är egentligen bara på begäran. Det som med allt så finns det inte så mycket resurser. När vi har projekt och sånt, så då kan det finnas tilläggsresurser, som vi hade inspekt här från slutet av 2019 till hösten 2022. Då, då fanns det mera informationsinsatser, och vi hoppas kunna starta upp ett nytt projekt som är lite av ett fortsättningsprojekt då, till hösten igen. Och då hoppas vi att vi ska kunna satsa mer just på kommunikationen och kunna hålla informationstillfällen. Så här. Mm. Och de här är då alltså pengar som kommer via EU, som man anhåller om. Och hoppas, vi har in vår ansökan och hoppas vi ska kunna starta upp till hösten. Jag förstod att du inte har huvudansvaret någon mer för växter, invasiva växter. Nej, det stämmer. Och jag var alltså projektaktiv då, eller projektledare för det här inspektprojektet. Så det här ansvaret som inspektör hade jag ju aldrig den vägen, men just sån här informationsbiten, så den föll kanske på mig då. Men vi har nog fått en överinspektör som har fått de invasiva arterna på sitt bord, men det är just det, såna här ärenden som kräver någon form av tillsyn, bestånd som då inte tas om hand om, och som det har kommit in klagomål över och så här. Då ställer du upp på så. Ja, då är det vår nya inspektör som tar hand. Ja, vem är inspektör nu? Johanna Myckenen heter hon. Är hon svenskspråkig också? Hon talar både finska och svenska. Hon har riktigt bra svenska. Jag har inte hunnit träffa henne så många gånger än. lite på kontor. Hon börjar alltså här. Där var det nu. Jag ska inte säga, jag ska inte lova så mycket, men en månad eller två sedan. Det är nog lite på gång här i Sundom med att kampanja lite mera för det här. Vi får se om byn gör någonting, men är det någonting mer än informationen till NTM-centralen kan ställa upp med det? Inte mycket. Alltså, vi har via i Sundom har vi inte det, men vi har kring Kyroälv till exempel och Lappo, och så har vi via de här stiftelserna för åna har vi flera år haft praktikanter anställda som ordnar talkon och på det viset hjälper till, och inom inspekt så kunde vi ju, hade vi lite friare händer att använda resurser då också, men det konkret hjälp så, med bekämpning, det har vi inte möjlighet att erbjuda. Här två tidigare år så i och med att NTM-centralens nationella invasiva artsgrupp bildades, så fick vi också pengar att dela ut till olika projekt för kommuner och föreningar och så här. Det var väldigt populärt, och det delades väl ut var det ungefär 1 miljon euro per år då. Men nu har vi inte den möjligheten heller, så det har också blivit kärvare. Det är väl på det viset. Vi har i vårt nya projekt hoppas vi att vi ska kunna nu då starta upp en sån här digital mötesplattform där var markägare och arbetskraft ska kunna liksom mötas. Och då talar vi om både privata markägare och kommunala. Och arbetskraften skulle både vara frivillig och förhoppningsvis får vi kanske städerna att erbjuda någon typ av hjälp, kanske via sommararbetare. Och vi har också tänkt att man ska kunna få företag att kunna visa sig där, så det finns möjlighet att köpa hjälp då också. Tack för att du ville komma hit och informera lite mer. Och får vi väl följa upp här under sommaren när man börjar se vad som
växer ja. Upp och informera mer åt våra tittare också. Men för tillfället är väl det här vad vi kan komma med. Ja, tack för att jag fick komma. Mm. Jag kan nämna ännu att vi har ju... Man är begränsad enligt lagen att man inte får... bekämpa var man vill, men vi brukar ge som ett litet sån här tips att enligt allemansrätten får man ju plocka blommor, så plocka lupiner får man alltid göra, eller plocka jättebalsaminer hjälper en del då om man plockar dem innan de fröar av sig så här. Och jag kan ju skjuta in med vresrosen också, att om ni har dem och absolut inte vill göra er av med dem så fast det nu är mot lagen, så plocka åtminstone bort nyponen innan fåglarna hinner sprida fröna. Så är det lite hemåt i alla fall. Mm. Hoppas nog att alla sundombor är med på noterna och ja. Se vad vi kan göra den här sommaren. Tack ska du ha. Tack. Ja. Det här nya projektet så arbetar vi också med invasiva arter, men också med hotade arter och hotade biotoper, men det är i havet, grund- och havsområden, men det inkluderar också såna här avrinningsområden, lite flader och glon och sånt, så vi har en del jobb med såna här också, men vi har inte så mycket invasiva arter i vattnet, de här är inte, det är okej i alla fall, det här som vi ser. Är det bra att det ser ut så här? Det växer ganska mycket här. Ja, det är bra och bra. Det är ett väldigt näringsrikt vattendrag kan vi ju konstatera. Men det finns ju mycket jordbruksmark och så här, så man kommer väl inte ifrån det. Det som skulle vara bra förstås skulle vara om det skulle finnas någon typ av, vad ska man säga, så här förfällningsområde. Om det skulle gå via något träsk eller någonting där, vad det skulle som kunna falla av och växa liksom på något sånt ställe, så att inte allt rinner ut i havet. Väldigt många som är intresserade av det här havets tillstånd och noterar att det blir mera alger och växtlighet av alla sorter och kanske grumligare vatten och så här, men sedan så är inte så mycket som görs med åtgärder mot sån här näringsutsläpp som då, det är främst jordbruk och skogsbruk och så här, och sedan som plåster på såren skulle man kunna just fixa någon typ av vad ska man kalla det, fällningsområden, men liksom stillastående vatten som det rinner igenom där vad det skulle få som skulle ta upp liksom näringsämnena, och det görs en del. Se då, nu kommer det igen, det här fodret. Vi ska se, ser man den där. Ja, den får ner växtligheten här. Den här. Ja, där var den. Drog upp lite. Ja, det var snabb. Ja, så det finns fiskar ända hit upp. Ja, här ser man på båten att det kommer upp lera. Ja. Eller? Men fisken såg jag inte. Ja, men man såg bara lite som rörde sig där. Jag såg inte när den kom. Innebär det att vattenkvaliteten är ganska bra här när fiskarna kommer upp? Ja, åtminstone är det ju inte jättesurt. Det är väl närmast. Det är ju ett problem på många ställen i Österbotten. Sura avrinningar från de här sulfatjordarna våra. Så det... Gäddan är ju för sig ganska tålig, men det var ju spigga här tidigare och det är inte tåliga. Så det... Det är inte surt i alla fall. Det ser ut som det är lite humusrikt och näringsrikt det här vattnet. Mm. Sedan vet man ju inte förstås med olika andra ämnen som kan vara skadliga. Men... Gör NTM-centralen också vattenprover på? Det är köptjänsten nu för tiden, men vi följer upp den. Ja. För ännu för dryga 10 år sedan så var det MTM-centralen som körde runt själv och tog prover och analyserade dem där i gamla Vasa, där i miljölabbet. Men det här, allting har blivit outsourcat. Så det är privata konsulter och sånt som gör sånt då. Jag fick vara, när jag jobbade på Fiskarförbundet, så karterade jag fiskleksområden. Då fick jag också åka runt själv och ta lite vattenprover och
då var det främst surhet som var intressant. Att det, men en hel del andra värden också på sina ställen beroende på hur intressant det var förstås själva. Om det var ett stort viktigt lekområde så där kan man vilja veta andra typer av metaller och så här i vattnet. Vad heter det? Alkalinitet och så här. Liksom hur motståndskraftigt det är också mot försurning. Att fast det kommer surt vatten så kanske det inte blir surare direkt om det har lite vad heter resiliens liksom i egenskaperna. Det plaskar mera där borta nu. Jag undrar om det kan vara lite större. Hur stor var den du såg? Är inte stort, 15-20 centimeter. Ja, det var så pass. Ja. Ja. Vi ska få småningom bara lite hinna växa i vattnet också. Så är vi på väg upp till Lars modell och vi har egentligen enda så här dokumenterade förekomsten av vattenpest heter det. Som är en sån här invasiv art i vattnet. Så det är intressant att se. Jag har inte stött på det för sedan längre norrut har det massor av den. Och likadant på svenska sidan. Så, men vi är förskonade den och den kanske inte klarar sig sedan här. När vi börjar komma söder om Räplott så är det för sött för den också. Det här är ju egentligen intressant det här just att det är ju det här. Det här är ju det vattnet vi har in i byn så att säga, den här ådron som går då förbi där borta som vi stod. Den börjar ju bara lite bortanför egentligen. Ja. Men ändå är det ju ett sånt vattendrag som kan man prydna med. Jag vet inte att är det bättre ur miljösynpunkt att det är så här än när man som städar upp och det ska vara som mera fritt vatten eller vad man ska säga. Ja, alltså kanske det är bättre egentligen så här. Man tänker, nu har vi en del växtlighet här som kanske binder lite så det inte strömmar lika fort. Kan ta upp lite näring ur vattnet. Sedan, ja, att det finns växtlighet på kanten så det är förstås bra. Då kan det ta upp lite näring också så här. Men min första tanke är att det kanske inte är så stor skillnad. Men rinner det långsammare så är det bättre ur så här miljösynpunkt i alla fall med näringsämnen. Och det är kanske största problemet vi har med våra vattendrag.